Hallo, er det Grøbund, så er man gjør så vel og forpester med løyve, hva fann skal du heve? Ja, hei, heter Boarer, jeg er atleie vidt om tala fyrtjater, at Gjerogene sindra med at... Ja, tja, skal Gjerogene med at? Jeg håper ikke for å be om jeg kommer male husene tjater. Jeg heter til en av varsli og til heve og... Ja, deilig. Og grok seg om det var mølt av fyrtjater av frityrstokken Kullinje. Og skal han være frityrstokter, og? Ja, og grava eisne røktan, og langtøyarstokten, og... Nei, det var tøy at jeg hugsa jo... For helvete, grillbunja søy, men kanskje helvete vantat du åt å fyrra han? Nei, det som jeg hugsa jo om var jo hvis du tog... Jeg kan kanskje tek og hita han under armen og fyrde, ja? Så først han kluttra han, og det heila jeg en gang. Vi får helvete... Nei, jeg hugsa bare om kanskje hvis du korte han mikronen, eller et eller annet sår... Ja, heila kylling mikronen, han du seier igjen en brukt høyte av tøy. Du har aldri gjort mat før, du har aldri haft kökeskola någon. Jo, det har vi haft, jo, men ta av mikroner i tjofon och så. Att det är halvt tunna smärta kommentarer för till tjofon till uppalli. Ja, det är barer. Ja, barer. Men hur ska vi göra, alltså, kan jag bestittla Sindra Kullinger från där? Ja, kom, jag får grå hår under illon av där. Ja, jag hör här bara en av er. Oja, Luka. Petter, fär en av Vesi och läckna kullingar i värsta tina. Han ska vara kullingar just nu, Palli. Ja, vi har akkurat hundra cigaretterna. Jag ska akkurat vara på med den här pausen. Petter! Kan helvete man att du har kullingar när du har allergi eller kvart? Jag tackar cigaretterna vitt i rinne här. Det har varit dig och det minst halvt andra av deras kullingar. Slappa av. Men det är styrt. Jag har gått i färre. Du får banna bort då. Här kraft, Petter! Alltså, enägar är det eller... Jag kan du häva? Säg mig hos nok. Ja, jag har att få halvt trus kullingar för att det är. Nej, vad fan vad menar du? Menar du är Superman och Batman, allt är en person det är för helvete. Och Peter, han annars han ger han sänkar processerna. Fjandon och han ska släppa till helvete. Ja, men jag kan ju bli född då. Ja, hallå, han sa, är du här? Jag ska fjandon och bittla till din. Vad helvete helvete du är, hur helvete du är du är? Kan jag nu bittla tjuter in när inte här och du bara tog jag bestittla och tror skulden kan? Jag hörde du var soringar, jag hörde du tvärra med vår. Bittla tjuter in, du vet att jag är stressad av vår. Jag bestittla sådana, hur är du? Alltså jag kunde inte veta, man skulle... Hur är du? Ja, alltså jag är det bara. Ja, för helvete oss bara. Jag bara är enig av det. Bara enig, säger du? Ja, bara enig, jag till rätt. Kan är det stå som är stjorri här sen nu att det het och hälsoskäl i frimanna stående. Är det stjorri hälso starstående? Ja, akkurat. Ja, det passar, ja. Jo, jag börjar lägga. Katter fjär och slucka så cigaretten är på. Du ber mig. Har jag sagt vet jag sen då röjt vi med att någon helvete så hinna röj. Ber mig också för att tyna gulling. Och sen röj ett harnet och låsar akkurat som en labrador. Orsaka, varor. Nej, det är alltid finna sorta annars av dem. Jo, jag vet att du säger, vet du, håll trusskullingar? Ja, visst har läst Gerra. Ja. Jag råkade ska ha chips till här, känner du? Banna torst utan chips. Ja, ger du bara chips. Kullingarna har tendens att blåsa en torrör. Fatt jag blir så dorst. Jo, ja. Det här är glömrande. Det här är något förbannat kött. Ja, men tala jag gott. Först du sända norrör till hälsostationen. Ja, jag känner till piloten. Han är förhoppningar. Det här är nio. Oh, först. Ja. Så tack och gå för det här. Ja, okej. Okay. Ja, tack för det, Sjöver. Allt är stått att höra från hälsomalla flöjliga starsfri. Ja, som lär så farväl. Bye. Høsnarungin som grillbundja søymen i gang til å senda til haunar skal i verleggan ikkje nøydas til negra varslo. Vegna at han ringas leaturinn som gonger om grillbundja søymen helst fylja starrstuan færne gong til enne undercover operasjon fri a kanna karmanar. Ja, hallo, det grillbundja søymen, grillbundja Jeg kom til en grillbundja søymen, het her i bare enne fra helst fra starrstuanet. Vinneron! Hvordan ganger? Jo takk, det ganger fint. Det var godt å høre. Kullingene som du sendte når til Hansen Starstund av for et år, en mann av Søyens Sørske her, og kravet tidsjene er tekniske kanninger av Adamon. Det bjørst ikke, det var finner. Hette jeg for å vite om du vil luka til kvalitetsskru som jeg tror at du hever en medstå, kjenner jeg? Nei, medstå er jo ikke nok sagt. Det er jo ikke en pilsen du gjør ned. Og det var ringa nødkjeter til en verre. Ja, og i kullingen funnet jo går Listeria monocytogenes, en serafarlig bakterie.
Jeg pitti meg så jeg sånn. Kan du spotta min kylling ut? Jo, men sånn, jeg kan køre og strøye salt og pippar i åttam. Jeg får alltid nå køre plasseria korsund. Jeg kan fjern at det heter. Ui. Ja, men det kommer ikke av at du korset ui. Det tror jeg du ikke har regnføret til at føre en medstå. Det er så feil. Det er ikke medstå, for helvete. Til underordnet. Ikke er det pelser til kvalpengar og selger pelser til bomsar. Det er det. Det är snyggt underna och har funnit aflatoxin i frituren och det gänger släckigt, det är krabbar med en självande, det gänger inte alls. Helvete stackar då, men jag har aldrig en löjven av krabbar i frituren. Jag har pilsor och kullingar, nej inte en gång pilsor, annars var det rådligt ganska. Nej, har du lustat mer? Nej, lustat du inte mer! Här har man inte att svätta och i 48 år in i sådana här fatt och ta hållen som jag arvade för abbamönnen. Kvöntan evi di einasta gud skapta di afra klokkan 8 om morgunum til holkun 12 om kvöldi ta ei eina fra hundjita sustu kvalbingan eru út. Og så skal man gøre på et telefonoppkall fra en kontor helvede i havn, så skal jeg gå og spotte en nyr. Jeg trykker gjerne etter tungt på å få, jeg trykker gjerne, men og hva færre tog en verre å sette tiltukke versk for å få lukka grøvene og så imen. Hæ? Hva fann sier du? Ja, altså, bakterierna er som har funnet er ikke noe man kan spille av i, og kunne tog en verre kjæva. Hette det eneste jeg er? Hette det beste om en løve til grøvbåen? Hetta einar sig hevi, eg kann ikki kanska so gera. Eg fái ikki arpa einar gastan. Eg fari der mas forjar. Ja, altså, men viss du sedur hart mot hørun, so er ikki annar gera. Hetta er einast mólar sum grava. Men eg havi skiftu tur fætt í út sjón, sústu fekka der. Det 100% sikkert. Hetta eg vil skifta tøyna. Ja, altså. Ja, til sjón de positivt at du rennur at betra um at her, men og eg fullstendig djúvum við at inna der. Høstnar ungar vestnar. Ja, er så ører, det kan man ikke gjøre. Det er et la koko, jo, ikke annet. Ja, akkurat. Men hvis du vil jo lese et av noen avordelige tiltøk i versk, så, så færger jeg det en chans. Det færger jeg det. Ja, men hva skal jeg? Hadde jeg lov virkelig å gå på her. Jeg ble ordentlig nervøs. Jeg har godt nok spottet et eller annet ut, men jeg er veldig glad for jeg være her. Peter, og jeg elsker Peter. Men til... Men så færger jeg bare av hva skal jeg vise og alt det her. Det er ikke kulding, jo. Så sier takk for det. Ja, sjálfu takk. Fantastisk barur. Ja. Og grøyrast. Ja, fint og grøyrast. Bye. Ja, bye.